Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Just begun. We will always take a stand for the people. Vi kom fram till Schweiz och då så stod det en dam där utanför och bara oh, come here, you're going to Dubai, typ så här. Så följde hon med oss genom hela flygplatsen, så fick vi gå så här små genvägar. Så tog hon någon så här annan väg som de som jobbar får ta bara. Och sen så fick vi gå före alla i hela passkön, så vi liksom fick gå före alla. Och sen så fick vi så här nya säten och det är jättebra. Så nu kommer vi hinna med det planet, så ja, vi kommer inte missa det Dubai-planet helt enkelt. Tänkte bara uppdatera. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Jag kom på att jag glömde avsluta videon. Vi kom fram tidigt på morgonen i Dubai. Sen så åkte vi hem och sov typ. Och så nu har vi ätit lunch. Och väskorna kommer imorgon bitti. Så idag så vet jag inte riktigt vad vi ska göra. Men ja. Hoppas ni gillar den här videon. Och att ni ser fram emot resterande vloggar som förhoppningsvis kommer komma. Ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hej då!